Det är förbannat soligt. Men man ska det är jävligt klaga. soligt och man ska inte klaga. Nej, vi är i Las Vegas och jag åkte andra sidan jordklotet för att visa er hur det ser ut på SEMA. Ja, och kolla själva. Ja, kanske bli lite inspirerade för framtida byggen. De är ju extremt duktiga på att bygga. Ja, nivån på det man har sett är ju helt... Vi var och hämtade ut våra biljetter igår och kikade på bilarna som var utanför. Och det är alltså den nivån på de byggena man såg igår är helt sinnessjuka. Ja, de har typ 1, 2, 3, 4, 5 hallar. Det är inte som på Elmia där vi har amerikanare på ett ställe, retro, veteran typ på ett område. Utan här är allting väldigt spritt. Ja. Men mer fokus på typ, till exempel om det är verktyg så är det lite mer fokus på verktyg, kanske ett visst... Det är en viss hall typ. Ja, sen har de ju olika utomhusarenor, om jag fattat det rätt. Hoonigan har en, Nitro har en, sen är det någon stor typ där de kör burnout-shower och hoppar och allting typ. Vi träffade några igår som faktiskt höll på med det här med burnout och de hade ju en 1000 hästars pickup som de hade byggt endast för burnout. Så kan man med göra, bygga burnout-bilar bara. Vi ska försöka samla ihop allting och visa er och bara titta och njut. Ja. Nu jävlar, nu åker vi. Det blir roligt. Ja, vi har kommit till Maguires booth i Central Hall. Tidig hand kommer göra en avteckning av sitt nya bygge, en Ferrari 488 GT3. Det som är lite kul och anledningen till att vi faktiskt vill se det här som en avteckning live är att vi köpte ju Street Hunter-kittet av han till vår Supra. Ja, det är ju Tidig hand är ju han som gör Street Hunter-kitten. Och han har byggt sjukt mycket bilar innan och har jävligt hög klass på sina byggen. Så det ska bli spännande att se. Ja. Det tog nog en halvtimme ungefär bara för att ta sig in här. Så vi ska väl gå igenom lite sen hur upplägget på SEMA är, vilka typ av hallar det finns. Det är verkligen så här, det behövs nog alla dagar. Det är 4 dagar. Och det är sjukt hög klass på byggena av det vi har sett. Alltså, Sverige är bra på att bygga bil men vi har mycket att jobba på om man ska komma upp till den här klassen. Till YouTuber-gäng nummer 2. Trottens bil står här i VD40-montern. En GT40 helt i kolfiber. Jag har kollat på deras byggserie om den här. Det är helt sjukt det här bygget. Top of the line. De själva säger att detta är deras bästa bygge de har gjort. Det förstår jag. En sån här bil är ju sjukt ovanlig och... Är det ganska mycket pengar nedlagt kan man väl säga. Och sen vet jag att de har byggt ett titanavgassystem på den också, bland annat bromsarna. Oh yes! Thank you! Thank you. Welcome. Thanks. Ja, det är trevliga här. De är så jäkla glada allihopa här. Amerikaner det är förutfattade meningar. Ja, det är en av de bästa sakerna med att faktiskt komma hit. Vi var väldigt osäkra på hur man skulle bli bemött här när man inte riktigt är härifrån och så här. Det vet ju fan inte de kanske i och för sig. Men folk är väldigt trevliga här, pratar mycket och så här. Det är lite som när ni ser våra bilar. Detta blir lite samma sak för oss nu. Det är ett par YouTubers som vi kollar på. Nu får vi se deras bil i verkligheten. Ja. Och det är coolt alltså. Kvaliteten på bygget är ju helt sjukt. Det de brukar göra när de bygger bilar är att de lägger ut alla delar så de har det. Och då ser det så jävla mint ut när de ska bygga ihop allting. Ja, satisfying är det på marken så. Måste säga, det här var en riktigt snygg monter. Och kul att se. VD40 använder ju alla som är hemma och meckar i princip så
jävligt coolt att de har gjort en collab med ett sånt företag. Kollar man bara på bromsarna så har de ju gjort dem tillsammans med Willwood. Bara en sån sak att jobba med så stora företag är ju helt sjukt. Och lamporna här, om man kollar. Det var nog det senaste avsnitt. Då så fick de lamporna av någon kontakt som hade byggt dem åt dem. Men då ville de inte ha hela insatsen, så då kopplade de bara ut själva lampinsatsen. Eftersom att karosserna är kolfiber. Satte in dem och sen byggde de ett eget glas och silade runt för att behålla kolfiberinsatsen. Bara en sån sak är ju riktigt nice detaljer. Vi har inte den budgeten. Det är dyrt. Det verkar som jag har hamnat i Drifters på, tror jag eller heter. Ja, Drifter. Det är ju en ny film som Han, jag vet inte, kommer inte på hans riktiga namn, men Han i Tokyo Drift. Han har ju skapat den här filmen tillsammans med massa amerikanska automotive youtuber, influencers och sånt. Till exempel Adam LC. Och här bakom så ser vi lite diverse bilar som antagligen kommer med i filmen och som används under inspelningen. Så det är lite fräckt att se. Tanken är att det ska vara en ny Tokyo Drift-inspirerad film ungefär. Så vi får väl se om den, kan jag hoppas att den blir lyckad. Det här är mycket bilar i vår smak. Bland alla amerikanska bilar så är det lite JDM, drifting, liknande. När man är ute i ett motorshop och inte vill visa vad det är för motor, då gör man så här. Eller som Pierre sa. Till besiktning, när man inte går igenom för det är ett bytt motor. Ja, när du inte vill visa vad du kör. Eller så är det typ så här el eller något sånt. Skulle det faktiskt kunna vara. Du är duktiga på inredning här alltså. Att få det lite alltså nybils premium. Jo, det här är någon elhistoria. Det är el? Ja, titta. Nu är det jättesvårt att se, men under det här... Jävlar! Ja. Då är det därför. Ja, det är därför. Det finns inget att visa där fram. Men nu har vi gett ett tips. Om ni har någonting att dölja kan man bygga en kåpa och säga. Ja. Tack. Det är dubbelturbo. Kolla avgassystemet. Ja, inte avgassystemet, men fan vad coolt. Det här är ingenjörskonst alltså. Den var lika extrem som den ser ut på bild. Jävlar! Man har sett tändspolarna på tråget. Tändspolar. Ja. Varför? Det är ingen plats där uppe. Fan, billetväxellåda och hela jävla helvetet alltså. Ett full bill. Forge. Yeah, so we're pushing right now conservative 750. Okay. When we get back, we got to put the roll bar, the frame, Yeah. and then we're hoping for 1,000. Crazy. What kind of car is this? A 33 Roadster, Ford Roadster. So everyone, Americans, old white guys, will be like, why doesn't it have an LS in it? You know? Yeah. Because this is Det är sånt airtune-grenrör. Ja, sån där. Du kan inte säga det på engelska. Vad sa du? Du kan inte säga det på engelska när de står där. Vad sa du? Okay. Nej, för de är ju såna. Nej, men det går inte. Det blir så jävla stelt när jag säger det. Lillsnopp. Va? Lill Dick Area. Det kan vi inte säga när de står här. Nej, men det är väl inte det spelet, antar jag. Jag vet inte. Och vi har hamnat ute på utomhusområdet. Vi har gått runt endast i en hall. Ja, vi har inte ens gått igenom en hall än. Nej, Men nu har vi varit ute och kollat på Nitro
Nitro Circus, de har utomhusshower som de kör. Kan du prata idag eller vad är det som händer? Jag är English nu. Börjar du prata English? De har massa utomhusshower. Inte bara den utan typ 2 till. Ja, Hoonigan har Nitro Circus, sen var det någon burnout area typ där de hoppar med bilar. Och, Ja, de gör allt alltså. Så just här så har vi ju hamnat vid den här bilen. För att vi tyckte det var lite kul. Vi ser inte den här typen av bil så ofta. Och du sa att jag vågar inte kalla det för vad du kallar det. Men, detta är small dick area känns det som. Det är fullt med höga jeepar eller pickisar. Det känns jävligt kul att se för att de gör ju så mycket med sina liksom, pickisar kontra vad vi ser i Sverige. Så om man kollar in här till exempel så ser man att de jobbar mycket med detaljer också. Man ser ju minst lite vad de tittar på här inne i hjulhuset så är det ombyggt. Och det är väldigt, väldigt mycket pickisar som ser ut så här. Det är sjukt puts på grejerna också, det är helt och fälgar och liksom, den här kulturen är ju jättepopulär i USA och man förstår ju verkligen varför. För det är jävligt coolt faktiskt. Ju mer jag tittar på det desto sjukare bilar och mer detaljer ser man. Av att vända sig om så ser man ju liksom här har man ju byggt så man kan höja och sänka som ni pratade om tidigare här med kulor och kulan. Det är väl antagligen för att du kan höja och sänka dem. Jag vet inte om det är på den sättet. Det är jävla höjd så du måste ju få ner. Ja. Ja men alltså visst. Jag tycker de är ju skitcoola alltså. Lite dyrt att bygga på sådana här bilar kan jag tänka mig. I alla fall i Sverige. Jag vet inte, det kanske är billigare här i USA. Men det är modeller man aldrig har sett. Sen kan man väl inte... Jag vet det finns en i Sverige, Victor heter han. Han har ju någon pickis som man har höjt och lite. Men det är ju... Det är väldigt ovanligt i alla fall. Alltså, vi snackar ju inte, det är inte över 100 som är så här ombyggda. Här är ju tusentals. Ja, du ser ju inte en sån här på gatan i Sverige. Och här ser du dem var 10:e minut typ. Ja. Så det bästa är väl i alla fall att kunna komma och titta här när man är van att... Man är inte van att se det här någon annanstans i USA. Vi sänker bilarna, här höjer de dem. Det är lite kul. Ja, vi ska gå en sväng här ute på utomhusområdet och filma lite bilar tänker vi. Får vi se vad vi hittar för kul. Det finns så jävla mycket här omkring att köpa och man kan ju få tag i allting. Jo, men har vi sett en enda låg typ F11? Ja. Det kommer sen. Vi kommer att gå in i andra där vi var innan. Så kommer det. Tror du det? Ja. Ingen peak så, eller? Nu har vi hamnat i ett område som heter Toyo Tires. Det är ett område som är lite mer exklusivt. Här är lite crème de la crème-bilar som står över hela området här. Och en bil som vi fastnade för det var den här Mercedesen. Och det är inte bara vilken Mercedes som helst. Ni kan direkt se här att den är extremt custombyggd. Detta är ju typ det som är ganska populärt i Amerika där man gör body swaps. Så det man har gjort här är att man har tagit en S63 bottenplatta. Så inredningen, drivlina, alltihopa är byggt på den grunden. Och sen har man lagt på en gammal Mercedes 600. Det är det man kan känna igen lite nu på framlampor och grillen och sånt här. Så får en att känna igen lite det här gamla old school Mercedes-stilen. Och jag personligen skulle säga att detta är något som en av dem jag tycker personligen är en av de fetare man ser här på SEMA just nu. Sen finns idag i alla fall? Ja, i alla fall idag. Sen finns det faktiskt en till jag bara vill visa innan vi går vidare. Ja, det är ju inte alls samma Mercedes, men en Mercedes 300 som också är sjukt ombyggd. Ganska kul om Mercedes har de här. Det man ser direkt är ju både att det är breddning gjort, side steps, du har screenpipes, det pekar ut här med. Och det som egentligen är ganska coolt med byggena här, det är som man ser här, de har lagt in turborna i framlamporna, som man ser impellrarna. Ganska genomtänkt och coola, diskreta detaljer. Typ man hittar nya saker hela tiden på de här bilarna. Även med inredningen som man ser skitsnyggt när de bygger in buren tillsammans med inredningen så här. Det blir sjukt fint. De har ju gjort så fin inredning med ordentligt med sömmar och alla detaljer i buren i sig och
Att man kan öppna dörren bak och ja, men det är lite som Mattias, du var inne på innan, att Toyo-ytan här omkring, den är ju det är lite finare, exklusiva. De är kända för att ha fina byggnader i monter. Ja, så att vi kände att komma hit och se det här på SEMA, det var en av höjdpunkterna faktiskt. För att ja, men nu är det ganska lugnt faktiskt, så det är perfekt att gå ut och titta nu lite senare på dagen. De har ju allt från insida, utsida, motor, ja, you name it. Just nu är vi i West Hall eller någonting. Det är Car Care och typ SUVar i den här hallen. Även jävligt feta bilar som de ställer. De håller på mycket med wrap typ, och där finns det ju riktigt feta bilar. Men det är mycket typ supercars och SUVar. Där borta står en Lamborghini till exempel. Och det finns sjukt mycket typ rapfilmer som man inte känner till. Vi känner till Hexis och 3M typ, men det finns hur mycket som helst när man kollar runt lite. En annan sak som är helt sjuk i det här landet är att, eller på den här mässan, det är att de har bara ställt en Pagani. Hade det här varit i Sverige hade det varit avspärrning med vakter och allting liksom. Det är riktigt sjukt. Man ser vilket hantverk det ligger bakom det. Det är ingen bil man skulle se i Sverige. Vi har äntligen kommit till den tiden på filmen där vi ska visa lite om kartan och upplägget här på SEMA. Som ni ser här så är det 5 olika färger. Så vi har blå, grön, röd, orange och gul. Och beroende på så vi ska ju se till att gå på alla områden. Men det är också väldigt tydligt här vad det innefattar. Och så är det jättebra att de har sådana här kartor som man kan se. Så till exempel blå här, då har du ju lite mer outdoor-bilar, SUVar och pickisar och sånt. Och de hade även väldigt mycket wrap och den typen av saker. Styling helt enkelt, lampor och allt vad det kan vara. Sen nu är vi på vägen in i den gröna, den har vi inte varit i än. Det står att det är typ nya mässutställare eller inbjudna utställare. Om det är personer eller företag, det är jag lite osäker på. Så den är nog säkert väldigt bred i vad du kan tänkas hitta. Du hade även lite elektronik och teknologi och sånt i den mässhallen. Står lite här simracing och så här, så det blir spännande att se. De har också extremt mycket utbildningar som du kan ha på plats. Antingen kan det vara så här företagscoachning, typ hur du ska jobba bättre med marknadsföring för firman och så vidare. Eller så kan det vara hur du lär dig svetsa, typ hur du gör för att kanske fixa en buckla på en bil. Det är väldigt stort det där. Och det finns både gratis och det finns de som kostar de utbildningarna. Vad är det där? SEMA Battle of the... SEMA, vilken? SEMA Battle of the Builders. Ja, det där det ser ut. Det kanske var någon tävling. Det kanske är någon tävling om typ så här årets bil eller något. Ska bli spännande att se. Westgate. Ja, Matte kan inte säga Westgate, sen säger Westgate. Det är lite Swedish. Sen har vi den röda hallen och där var vi ju tidigare. Det är där de har typ mer performance-grejer. Skybridge, det har vi faktiskt inte varit heller. Jag vet inte vad de gör där. Collision Repair and Refinish. Tools and Equipment. Och gul, den har vi inte heller varit igen. Däck, fälgar och accessories. Så det är ganska brett som sagt. Du kan hitta allt här. Och det är väldigt mycket företag som kommer hit som inte är från USA heller. Det är jättebra för företagen här, för alla kan nätverka. Och helt plötsligt kan du få mycket fler kontakter, typ att köpa grejer av och så vidare. Eller utbyte av tjänster. Ja, här har vi någon fest som ska ske och sådär, verkar det som. Och det finns lite ytor här utanför med som ni ser. Hoonigan, Nitro Circus, det är alla de orangea, det är väl det saker som har lite actionarenor typ. Och här uppe med har du Toyo Tread Pass. Jag tänker att vi fortsätter filmen, men nu har ni fått se hur sjukt stort det är. Man behöver absolut 4 dagar för att klara av det här. Vi gick röd en hel dag. Vi har inte hunnit någon annanstans än röd. Så det är bara att kämpa på.
Dag 3 på SEMA. Klockan är typ snart 11 tror jag på förmiddagen. Då ska Hoonigan köra igång sin första show för dagen. Det som är lite konstigt är att de kör alltid samtidigt. Typ. Det fattar jag inte riktigt. Men det är väl för att det inte ska bli så jävla mycket folk på en och samma. Det är en halvtimme till de startar och det är typ redan fullt här ute. Hoonigan är ju kända för att det är mycket däckrök som gäller. Vi har sett lite sneak från tidigare dagar och detta verkar vara en av dem. Det är ju den sjukaste. Ja, det skulle jag säga. Vi stod där rakt över i första dagen vi var här och kollade lite. Men då stod vi längst bak. Vi såg ju bara att det flög gummi liksom och sprutade eld. Och de kör även fast det börjar brinna. De bara fortsätter. Ja, de fortsätter. De skiter i liksom. Så det vill vi se. Vi vill ha en bra plats så därför har vi suttit här i typ en timme nu. Men vi hoppas det vet det. Pierre har hämtat lite bärs. Det är också en sak på SEMA. Du kan gå och köpa en grogg eller en öl eller vad du vill ute. Så det är ganska, och det är inte mycket. Alltså jag har inte sett en enda full människa ens. Alltså det är ju inte privatpersoner som kommer in utan det är ju företagare. Ja, men förvisso. Sen ska vi hem prata med Mackan och säga det här ska vi haft på Inga. Exakt, vi ska ta med lite tips och det blir sjukt där. Och det är sjukt mycket att kolla på. Vi har säkert missat mycket även om vi har gått liksom fram och tillbaka så här. Så idag ska vi gå igenom sista hallen och sen imorgon så kommer vi nog gå i de största hallarna som vi tycker är bäst var igen. Det kommer att vara öppet för publik säger de så det kan nog bli kaos mycket folk. Men det återstår att säga. De säljer på plats imorgon men det är väl först kvar. Gång vi står och tittar på en bil så säger vi men det här ser ut att vara bästa för i år. Sen går man bara några meter bort så tycker man nästa är bästa för i år. Det finns en riktigt bra klass på bilen här men också såklart finns det lite sämre men overall. Ja, och så det ser kanske inte ut som att det är jättemycket folk men du får tänka på att detta är liksom en jätteliten del. Alltså det är mässan är hur stor som helst. Så samlar du allt folk på ett ställe så är det sinnessjukt mycket folk. Nu inväntar vi bärs och show.
här skulle man haft som familjebil, Matte. Då får vi jävla jobba igen. Ja, nu har vi hamnat borta i Repair Collision Area och även Painting. Så egentligen är det här Morgans territorium och bland annat Anestivata som vi har haft mycket på lackskola och så här att Morgan använder. Han använder många fler produkter, men detta är en av dem i alla fall. Och det är ganska tydligt att när du fixar en bra monter som är lite outstanding, det är då du typ vinner. Och här har man ju verkligen lyckats med en CL80 PS13. Väldigt så här mycket. Kanske inte något som är alla i smaken, men helt rätt när du ska försöka visa upp någonting som handlar om lackering. För här har du något som är ett hantverk, verkligen. Kolla alla detaljer och hur man har... Ja, jag kan inte ens föreställa mig hur många timmar det är lagt på den här. Morgan har säkert mycket bättre svar på det. Ganska schysst med. De har typ en hörna här borta där de står och... Jag vet inte om de airbrushar där borta eller någonting. Eller vad de gör. Eller bara målar dem för hand. Jag är lite osäker. Sen har de satt upp lite tavlor med. Som olika artister har varit här och målat. Så ganska fin monter. Eller rättare sagt jättefin. Så har vi en keycard till exempel. Också. Väldigt skrikiga färger. Jag tror att Morgan hade varit stolt över den här montern. Det finns ju extremt mycket fler grejer att se i denna ytan. Men vi har bara precis kommit in så vi ska väl gå runt och kolla lite vad vi mer kan se. Bara av att vända oss om så ser man ju också att det är mycket så här maskiner, automatic så här när man ska tillverka kanske fabriker och så här. Och de med sina nya maskiner skulle kunna göra saker och lackeringar ännu bättre ifrån fabrik. Men ganska kul att se. Man får ju väldigt mycket inspiration i alla fall och man får lära sig väldigt mycket om ny teknik. Inte bara se byggen utan även tekniska delar som innefattar typ i en bilindustri och allt det här. Ja, vi fortsätter väl vandra vidare. Men skitsnygg monter alltså. 10 av 10 på den här. Just nu så är vi vid Custom Paints. Ganska kul att se det här i verkligheten för att det är ganska svårt att hitta utbud i Sverige på customfärger och jag har faktiskt köpt min färg till S14 härifrån och det har jag aldrig berättat i någon av mina videos. Men när vi varit hos Morgan så har vi beställt den här färgen själva så det i sin tur har varit en pearlfärg och här nere är den. Om jag inte minns fel så hette den ju, jag kommer inte ihåg, Fantasy Pearl hette den. Så den är ganska kul att kunna se och få lite inspiration till vilka färger du vill använda dig av. För det känns typ som att det spelar ingen roll vilken färg du väljer, alla är skitsnygga. Och eftersom att de har så stort spektra, allt från Candy, Metallic, Pearl, så tycker jag att det är helt klart värt att komma och titta. Ja, skitkul. Det är ganska dyrt att köpa sådana här färger men du blir ju unik med ditt färgval och amerikaner är väldigt bra på att sticka ut, bygga custom, många andra länder också, men det är svårt att få tag på i Sverige så om inte jag minns fel så fick jag ju skicka det från England. Men det var det värt. Kul att se i alla fall. Now we have some action. Yep. We actually got the opportunity to talk with you about the company. Okay. And can you please tell us a little bit more about it? Sure. Well, the business has been running 25 years, 11 years here in America, and we just basically build just custom effect colours from metal flakes, candies, pearls, chameleons, anything and everything for airbrushing, aerosol cans. So yeah, we do the full range of products. You're shipping worldwide? Yeah, we ship worldwide. We ship everything from the UK for Europe and Asia, and then everything for America, Mexico, and Canada from the US. And I actually need to ask a little bit about Candora. I haven't seen it before. Well, Candora was designed to help replace candy. Okay. So my issues over the years with candies is that they have limited life fastness. So many candies, after a certain period of time, certain colours like the pinks, magentas, they can fade very quickly. Within 6 months, a year, they can fade. So it's always frustrated me because I want to sell products which will last a lot longer. Yeah. So we sell the candies because people love them. Yeah. But I've been on a research development for the last 5 years trying to find a way of doing it different, supply something which will last longer. So the Candora will outlast any traditional candy in general terms. It's ongoing testing for longevity wise for
long term to see what the differences are between Candy and Candora. So you mean that you can paint first with Candy and then after a few years you can put Candora on it? Or is Candora Candora is exactly the same, so you spray Candora exactly the same as Candy. And it will last longer? Yes. Okay, so even better, This won't fade like a traditional Candy. But the same procedure as a Candy? Yep, so this had a metallic silver base coat with 3 to 4 coats of the Candora one and then clear coat. And how many years do you think it will lasting longer compared to the Candy? That's where it's ongoing. I don't want to put a number on it until I can give a particular number. But you can tell it's better, so... The materials we use has much better weather fastness and light fastness, so it's going to be longer whatever happens. Yeah. We keep adding, as the more development keeps going, I'm adding a full spectrum of colours. So we've just recently added the raspberry colour. Nice. And then the other one, which has been a favourite for SEMA, has been the new turquoise. Wow, and it's like very deep and rich. The colors are so beautiful. It's like, as I told before, it doesn't matter what color you pick, it will be beautiful whatsoever. And and very nice for you to showcase this, because our painter, he loves red Candy. And we can supply direct to Sweden from the UK as well. Yeah, like they did for me and the company Custom Paints. Yep, Custom Paints, and you can go to our website custompaints.com. Thank you so much. You're welcome. Till att SEMA faktiskt var slut och över för detta året. Vi kommer absolut komma tillbaka. Det var ett riktigt bra event där du får se och nätverka med många olika företag, se mycket nya coola byggen. Och det som man avslutar med varje år, det är att man kör en cruising när alla utställare ska köra ut från området. Så nu har de spärrat av en del av Las Vegas bara för att de ska kunna ta sig härifrån. Du kan ju vända på kameran där borta, så ser du längs med hela vägen där så är det bilar som ska ut. Så ett håll kommer vanlig trafik och det andra hållet är utställarna som ska härifrån helt enkelt. Och de kommer köra på The Strip sen, va? Ja, de kommer nog köra på The Strip hela vägen sen, och vi bor ju längs med där. Så vi får se hur mycket vi får med härifrån mer. Men vi vill tacka så mycket för att ni tittar, så syns vi till nästa avsnitt. Och tycker ni det var kul att vi besökte SEMA, kommentera gärna det, så kanske vi åker dit 2026. Ha det så bra. Hej! I'm in the